Hur vet man vad som är moraliskt rätt och fel? Finns det någon objektiv moralisk måttstock? Bibelns svar är ja. Gud har gett oss en morallag, de tio budorden. När många hör om de tio buden så tänker de att Gud gav dem för att han vill döma oss när vi gör fel. Men inget kunde vara längre från sanningen. Jesus sa om lagen, Om ni håller mina bud blir ni kvar i min kärlek, liksom jag har hållit min fars bud och blir kvar i hans kärlek. Detta har jag sagt er för att min glädje ska vara i er och för att er glädje ska bli fullkomlig. Jesus vill göra oss fullkomligt lyckliga och lagen är Guds instruktioner om hur ett lyckligt liv kan uppnås. Tänk själv om alla människor skulle lyda Guds lag. Skulle inte ett sådant samhälle vara lyckligt? Skulle det inte finnas någon som skäl, ingen som mördar, ljuger, begår sexuella övergrepp och så vidare? Den underliggande principen i Guds morallag är kärlek. Jesus blev frågad om vilket bud som var det största i Gamla testamentet. Han svarade, ”Du ska älska Herren, din Gud, av hela ditt hjärta och av hela din själ och av hela ditt förstånd. Det är det största och första budet. Sedan kommer ett som liknar det. Du ska älska din nästa som dig själv. På dessa två bud hänger hela lagen och profeterna.” Det här var inga nya bud som Jesus kom med. Han citerade endast det som stod i Femte Mosebok. Men vad innebär det att älska Gud och sin nästa? För att göra det tydligare för oss så blev Gud lite mer specifik och delade upp kärleksbuden i tio budord. Paulus skrev att buden ”Du ska inte begå äktenskapsbrott”, ”Du ska inte mörda”, ”Du ska inte stjäla”, ”Du ska inte ha begär” och alla andra bud sammanfattas i detta ord ”Du ska älska din nästa som dig själv”. De fyra första buden visar oss hur vi ska älska Gud över allt annat. De sex sista buden visar oss hur vi ska älska vår nästa. Gud befallde de tio budorden till Israels folk från berget Sinai på Moses tid. Men han litade inte på sitt folks minne för att komma ihåg dem. Han skrev också ner dem i sten med sitt eget finger. Vi läser att Gud hade talat, fär när han hade talat färdigt med Mose på Sinai berg, så gav han honom vittnesbördes två tavlor. Tavlor av sten skrivna med Guds finger. Och inte nog med det. Gud bad dessutom Moses att förvara dessa stentavlor på den heligaste platsen som fanns på jorden. Gud hade bett Moses att göra en helgedom som senare blev ombyggd till Israels tempel. I helgedomen så fanns två rum, det heliga och det allra heligaste. I det allra heligaste så stod en förgylld låda som kallades förbundsarken. Det var ovanpå den som Guds härlighet uppenbarade sig för Israel. I den lådan så skulle budorden förvaras. Moses fick befallningen från Gud, i arken ska du lägga vittnesbördet som jag ska ge dig. De tio budorden var alltså oerhört heliga, lika heliga som Gud själv, eftersom de reflekterade Guds vilja och karaktär. Så var det i Gamla Testamentet, men vad med Nya? Är de tio budorden fortfarande bindande för kristna, eller kom Jesus för att skaffa bort dem? I den sista boken i Nya Testamentet, Uppenbarelseboken, så får Johannes se en syn han säger Guds tempel i himlen öppnades och hans förbundsark blev synlig i hans tempel. Det finns alltså ett tempel i himlen som liknar det på jorden. Och det himmelska templet finns också en förbundsark. Kan det hända att också de tio budorden ligger i den himmelska förbundsarken? Vi behöver inte gissa oss till svaret. Några kapitel längre fram så säger Johannes ”Därefter så såg jag hur templet i himlen vittnesbördets tabernakel Öppnades. Som vi sett så är vittnesbördet ett annat namn för de tio budorden. Templet i himlen kallades med andra ord för de tio budordens tabernakel. Om budorden fortfarande ligger i det himmelska templet under Nya Testamentets tid så kan de omöjligt ha ändrats eller avskaffats. Inte undra på att Jesus sa som han gjorde i bergspredikan. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att uppfylla. Jag säger er sanningen, innan himmel och jord förgår, ska inte en bokstav, inte en prick i lagen förgå, inte förrän allt har skett.” Himlen och jordens existens vittnar om att inte minsta bud eller bokstav i de tio budorden har ändrats av Jesus. Jesus själv höll Guds bud och undervisade oss om vad de betyder i verkligheten. Första Johannes 3 och 4 säger att synd är brott mot lagen. Så för att synd ska kunna existera så behöver det finnas en lag som kan brytas. Utan lag är ingen synd. Utan synd behövs ingen nåd. Utan nåd finns det inget behov för en frälsare. Om lagen kunde upphävas så hade inte Jesus behövt dö för våra lagöverträdelser. Istället för att upphäva lagen så sände Gud sin son till världen för att ta lagens straff för våra överträdelser. Därmed så visar Jesus död att lagen omöjligt kan vara upphävd. Men är det inte lagiskt att försöka lyda Guds bud? Säger inte Paulus att vi, vi står inte under lagen utan under nåden? Och visst säger han det. Men vad betyder det? Paulus förtydligar i Romarbrevet. Hur är det då? Ska vi synda eftersom vi inte står under lagen utan under nåden? Och hans svar är ett rungande ”verkligen inte”. Att lyda lagen är inte lagiskhet om vi lyder av rätt orsaker. Paulus lärde att man inte kan förtjäna sin frälsning genom att följa lagen utan endast genom tron på Jesus. Vi hävdar nämligen, säger han, att människan förklaras rättfärdig genom tro utan laggärningar. Vi kan inte göra något för att bli goda nog för frälsning utan behöver ta emot Jesus rättfärdighet som tillräknas oss. Men när vi tar emot nåden så förvandlar den oss. Lydnad är inte roten till vår frälsning utan frukten. Lagen och tron går inte i konflikt. Paulus han sa Upphäver vi då lagen genom tron? Verkligen inte? Vi upprätthåller lagen? Han ansåg att det var viktigt att lyda Guds moraliska bud. Inte för att bli god nog för himlen utan för att uttrycka vår tacksamhet till Jesus för att han har räddat oss och förlåtit oss för våra synder. Det är kärleken som är den sanna lydnadens enda motiv. Jesus sa ”Om ni älskar mig håller ni fast vid mina bud”. När Guds kärlek förvandlar våra hjärtan så blir lagen inte ett tungt ok. Johannes sa detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud, och hans bud är inte tunga. Önskar du att lyda Gud utav den orsaken? Säg det till honom, så kommer han att sända Hjälparen för att skriva lagen i ditt hjärta.